var en sån här bild som man återkom till igen och igen. Alltså en sån skrämmande skönhet, en så otroligt vacker linje. Högt uppe på en aret. Utan någon som helst säkring i något synhåll. Man anar ju att det måste vara någonting där, men så långt ner så att man nästan inte vågade tänka på konsekvenserna av ett fall. Bohuslän är det stedet som har klass. Det är egentligen liksom svensk klatringsräddning. När du tittar på den här diäden eller på den här adetten så får du liksom wow, det här har jag bara lust att ta mig upp för, va? De klättrare som en gång har känt bohusgranit under sina fingrar och fötter brukar ha svårt att glömma upplevelsen. Många blir förälskade i klättringen och de vackra omgivningarna med bergen, havet och skogen ständigt närvarande. För några har förälskelsen övergått till en djup och livslång kärlek. En kärlek till graniten, till naturen och till de unika utmaningarna som Bohuslän bjuder på. Japp! På senare år har antalet klättrare i Bohuslän vuxit rejält och antalet leder växer stadigt. Gamla testpieces repeteras som aldrig förr och nya sätts upp hela tiden. En som hittat personliga utmaningar av det lite ovanligare slaget i Bohuslän är Andreas Klarström. Han lockas bland annat av friheten att klättra solo, helt utan rep och säkringar. Varför? Vi följde med Andreas under en av hans många klätterdagar i Bohuslän för att försöka få ett svar. Men först lät vi psykologen och klättraren Per Kalleberg ge sin syn på saken. Om man skulle vilja liksom extrapolera det riktigt långt kan man säga så handlar det väl antagligen en del av det om att kontrollera det som man aldrig kan kontrollera, det vill säga när man ska dö. Jag tror att en del av det handlar om att liksom behärska livet på något sätt. Jag tycker inte att det här är häftigt på något sätt, liksom, utan det är mer en jättekul grej. Jag tycker det är en helt underbar dag. Liksom. Jag skulle gärna göra det igen, jag kommer säkert göra det igen. Det är väl svårt, alltså, i livet överhuvudtaget så finns det väldigt mycket regler, liksom, sociala regler, och inom klättringen så finns det väldigt mycket. Allt det där tycker jag liksom bara blir som gröt som påverkar, liksom. Jag känner mig lite så här kvävd, samma som jag känner i livet annars, att liksom, ja, man ska göra karriär eller liksom, det finns en massa sociala regler och det är så skönt att bara säga nej till alla de där reglerna och liksom bara köra själv och gå ut och klättra. Det är helt underbart. Andreas flyttade in i Bohusläns klubbstuga under några sommarmånader för att kunna ägna sig åt klättring, bo gratis och leva nästan helt utan utgifter. Det var till och med möjligt att klara sig på den mat som lämnades kvar av andra klättrare. Det var jätteskönt när man kommer ut liksom soluppgången och dra iväg på cykeln i Bergfindal, liksom. Det var så himla fin dag. Ja,
Jag har nog alltid varit väldigt impulsiv, men jag känner nu så här just att jag inte har någonting att förhålla mig till. När jag har sagt nej till väldigt mycket av de här normerna i, liksom, och bara flytta ut här och bo här själv. Liksom. Plötsligt så en dag liksom, kan jag göra precis vad jag vill. Liksom. Och sen så bara kommer det liksom, vad jag vill göra idag. Men inte så här fundera på vad ska jag göra idag? Utan det liksom bara, helt plötsligt står man vid en led och börjar klättra. Liksom. Det roligaste jag vet, liksom, gå på någon solonsajt. Jag känner som närvaro på något sätt. Liksom. Och det, att jag liksom ska skippa det för att förhålla mig till andra människor, då lever jag inte på riktigt. För, liksom, jag känner mig som mest levande när jag soloklättrar. Det är lite paradox det där, liksom, att det, när man söker sig lite mot döden för att känna sig levande. Det handlar väldigt mycket om att få liksom, bli dränkt i inkommande information. Att när hjärnan får mycket inkommande information från olika kanaler. All den här informationen gör att hjärnan får en upplevelse av att man var levande. Det här är ju också ett sätt att liksom, dra på signalstyrkan i de här kanalerna. Och få en att verkligen känna sig mer levande. Klättrar hårda leder, då är det ofta man stänger av liksom, tänker på bara klättring. Det blir liksom, man stänger av känslor för att liksom, kunna klättra. När man solklättrar så kommer det väldigt mycket känslor. Liksom. Det blir en väldigt känslosam upplevelse. Jag vet inte om man ska likna det med att kolla på skräckfilm. Jag tycker det är helt underbart att vara rädd. Det beror på vad det är för rädsla. Liksom, men... Den man känner här, den paniken liksom pockar på lite grann. Man känner liksom rädslan kommer och går lite. Och sen så när man kommer in i det här i en pressad situation, så när man är helt fokuserad och kommer in i ett lugn, så liksom, jag känner jag aldrig annars liksom. Man kan komma in i en otrolig harmoni med liksom precis vad man ska göra, och det är jätteskönt. I grund och botten handlar det om att jag älskar att vara rädd. Jag tycker det är jätteskönt. Det är som rädslan har liksom olika röster på något sätt. Liksom. Det är väldigt nyanserat. Så här, det gäller att lära sig det här. Liksom. Ja, nu är det någonting farligt som jag är rädd för. En logisk rädsla. Då är det viktigt att lyssna på den. Liksom, och ta hänsyn till den. Sen så har man den här helt ologiska rädslan. Liksom, som bara är ett hinder. Och det gäller att liksom försöka förhålla sig till de två och, liksom, och gå och känna dem hela tiden. Det är väldigt, jag gillar det här. Åsikterna om soloklättring går naturligtvis isär. Helt klart är dock att nästan alla klättrare på något sätt förhåller sig till fenomenet. Ja, jag funderar väldigt mycket på varför det inte är fler som solklättrar. Jag tycker det är jättekonstigt. Jag förstår inte det. För jag tycker det är så underbart. Jag tycker det är en bra grej att hålla på med. Jag tycker det är självutvecklande och väldigt kul. Glädje. Jag tror att det behövs mer liksom. Jag tycker alltid det känns konstigt att ge folk råd. Därför att man ger råden utifrån sin egen föreställning om vad som skulle vara bra för dem. Och i de allra flesta fall så känner man till alldeles för lite om andra människor för att kunna ge några bra råd. När man ger råd så säger det oftast mer om en själv än om dem. Att rekommendera andra klättrare att soloklättra
är antagligen inte helt politiskt korrekt. En som dock inte tvekar när det gäller riskerna med soloklättring är Jappe Pålsgård. Så man skulle kunna säga att varje gång man tar ett nytt grepp så är det on belay. Säkring klar. För en person med kapaciteten så tror jag de är fullständigt trygga. Jag tror det är som att gå i en trapp eller som att köra bil. Är man en duktig klättrare som har så hög grad av kontroll så det ser farligt ut. Men jag tror inte det är farligt. Jag tror inte de som håller på med soloklättring tar någon stor risk. Det är klart, köra bil och gå i trapp, det kan också vara farligt om man inte har balans eller om man släpper ratten. Det kvittar hur man vrider och vänder på det, så får man får inte leva sitt liv som man vill. Liksom. Man måste leva enligt andras regler och följa dem. Men då är man ju liksom inte riktigt levande. För då får man inte göra vad man vill. Och liksom, det är ju en vågskål där. Liksom. Vad vill man ha för liv? Jag vet inte hur länge jag lever, men jag vill leva fullt ut. Liksom. Den mentala sidan av klättringen har alltid haft stor betydelse i Bohuslän. Men idag är detta ännu mer uttalat än tidigare. Åtminstone i vissa kretsar, där man till varje pris låter ledens naturliga säkringsmöjligheter bestämma villkoren. Även några ur den äldre generationen har låtit sig inspireras. Jag förstår egentligen inte varför man gör en sån här led som Jappe gör med Skyhooks. Vad bevisar man med att göra den? Man bevisar att man är modig kanske. Man kan säga att det blev en förälskelse. Utan att Ullis visste det så placerade jag barnvagnen här och så gick jag bak och fotograferade i alla möjliga olika vinklar så att jag kunde förstora upp och se på det. Och se var gick det att sätta säkringar, hur långt ner var det till backen. De där bilderna de ritade jag på, jag mätte på, jag använde barnvagnen som skala för att se hur många meter det var och så vidare. Gick igenom allting i detalj, skaffade Skyhooks. Och jag filade av spetsen på skyhookarna så de inte skulle vara så vassa. Så att de kunde slå av de här kanterna som de hänger på. Kör med dubbel 9 mm rep. Till sist så förvandlades ju den här drömmen till en realitet. Någonting som kunde ske. Alltså en väldigt engagerande led. Och för mig skulle det innebära att dels tangera mitt personliga rekord när det gäller svårighetsgrad, men också ge mig ut i ett mentalt landskap som var helt okänt för mig. Att även om man har topprepat in den leden så vet man inte vad som möter en inombords. Tacklar man situationen att befinna sig högt över backen och lägga marginala säkringar som måste läggas perfekt och helst inte belastas. Det är ju så imponerande för att Jappe har väl kanske inte klättrat så mycket som är så mycket hårdare än det här. Så det är ganska nära hans gräns. Att leden var en utmaning för Jappe är helt klart. Men för Erik verkar inte säkringarnas beskaffenhet utgöra något större orosmoment. Även om det är lite så här oortodoxa säkringar så är den ändå ganska välsäkrad. Jag tror inte att det är så här dödspotential på den. Jag trodde inte det skulle bli någon match. Och det blev det inte heller. Jag tror inte man ska göra det om man är osäker på om man kan klara det. Jag älskade det. Alltså jag var verkligen... Jag såg inte illa natten innan. Jag gladde mig som... när jag var liten till julafton. Jag var helt bombsäker på att jag skulle klara det. Aritmetik. Grad. Cyklus. Tipper jag. Ja. Gott sikret. Det farligaste man gör här i livet är ju kärlek. Och det är underbart. Det här var också det. Men ta inte om det för Ullis. Kärleken till Bohuslän, inte bara som klätterområde utan även för dess natur och miljö, har gjort att ett antal välkända klätterprofiler har skaffat sig ett sommarboende här.
Har man familj och barn så faller det sig ganska naturligt att inrätta en mer fast punkt för ledighet och semester. Men ändå behålla kontakten med klättringen och klipporna. Hvis det ikke hadde vært klippe her, så hadde det ikke vært det samme. Og her er det jo klippe av veldig høy kvalitet da. Overalt, vi har jo nærmeste høykvalitetsbulder 30 meter fra husveggen, så det, og det er jo unikt. Men samtidig har små barn, så har det vært på noe sett forutsetning for å kunne være mye i Bohuslän, har det vært å ha et sted å være på. Det hadde vært for tungt å åke ned helg efter helg och bo i tält med småbarn. Okej, då kommer du ner. Den gemenskap och gästfrihet som finns klättrare emellan gör också att många av de här stugorna fungerar som semestermål och samlingspunkter för klättrare. Gästande gamla kompisar är alltid välkomna. Som här, när den välkända trion Lasse, Lasse och Niklas återigen förenas i Niklas lilla torpidyl. Några få kilometer från Niklas torp ligger Jappes och Ullis stuga. Här tillbringar de en stor del av sin lediga tid. Enbart familjen eller tillsammans med besökande klättrare. Ja, det betyder jättemycket. Det gör ju att vi kan vara här mycket längre, om vi kan vara här. Alltså vi är ju här på jul och nyår. Och inte nödvändigtvis klättrar utan gör andra saker. Det är en samlingspunkt. Det är många som kommer hit och hälsar på eller åker förbi bara och kommer upp och fika. Och fika, det är ju det viktigaste. Det känns som en lugn dag med lugn start. Gästfriheten är stor och besöken många. Och inte husvärdarna hemma brukar stugorna ändå lånas ut till gästande klättrare som gladeligen inrättar sig. Många gånger kan det bli väldigt trångt bland grytor och kastruller där det lagas mat, diskuteras och festas. Det är bra. Man ska inte säga att det är the shit, men det är mycket styrka i. Det blir man stark av. Helvete, vilket jävla tryck. Ja, uppe i en frontler. Visa att det var klipp i den här nu. Jävlar! Jävlar, vilket tryck det var i soppan. Klättring i Bohuslän är en relativt ny företeelse. Det hela började först i mitten av 70-talet när en liten grupp klättrare från Göteborg sökte sig norrut i jakten på nya träningsklippor. Vid den här tiden sågs klippklättring fortfarande bara som träning inför turer i Alperna, och artificiell klättring där rep och säkringar belastas var ett vanligt inslag i klättringen. För de allra flesta handlade klättringen snarare om friluftsliv och rekreation än om svåra grader och prestation. Om man tänker man ser bilder och det som man jobbar på idag, så är det mycket liksom prestation det handlar om i mångt och mycket. Och visst, den fanns ju naturligtvis även där då, men inte alls som har inbillat att den är i dagens utsträckning, utan man peppar varandra lite grann naturligtvis detta med klättring, men man jagar ju inte på varandra. Andra halvan av 70-talet innebar dock en brytningstid. En ny generation var på väg att ta över. De gamla influenserna från de tyskspråkiga alpländerna ersattes av impulser och intryck från England och USA. Ut med den gamla artificiella klättringen och in med den moderna,
friklättringen. Vi hoppades ju kunna göra det som vi läste om i de här tidningarna. De hårda lederna, de hårda fria lederna. Och det var också någonting som var nytt för vår generation. Generationen innan hade ju varit nöjda med att komma upp. En av pionjärerna i den nya generationen i Göteborg var den inflyttade Kiruna-sonen Ulf Björnberg. Ulf Björnberg, han var ju en av Sveriges absolut duktigaste klättrare. Eller kanske den duktigaste under en kort period. Han tog ju det här på allvar liksom. Han levde ju för klättringen. Han jobbade och sen klättrade han. Och så åt han. Och så tränade han. Och så klättrade han. Ulfs enorma driv ryckte med sig de andra Göteborgsklättrarna. Men tyvärr rycktes han själv bort i en finningsolycka i Yosemite 1980. Bara 26 år gammal. Han var den typen. Hade han inte dött så hade han varit en som hade gjort väldigt mycket här i Bohuslän. Och det var ju lite så att efter han dog då slutade också i stor grad Göteborgsklättrarna komma hit. Men det fanns redan andra klättrare som hade börjat göra avtryck på västkusten. Han hade ju supertalang som vi andra bara kunde drömma om. Jan Liljemark var en av de absolut första i Sverige att fokusera på den svåra klippklättringen. Och tillsammans med Ulf Björnberg och Ingmar Strandberg gjorde han en av de allra första utflykterna till Bohuslän. Året var 1975. Någon hade hittat den här enorma klippan uppe vid Heller då, som vi åkte till några stycken. Och, det var ju imponerande alltså när man såg det här berget. Va? Wow, finns det såna här grejer här? Va? Utan att veta om det så hade man hittat juvelen i Bohuskronan redan på första försöket. På Heller skulle varje kommande klättergeneration komma att sätta djupa spår. Men till en början var det kanske Heller som satte djupa spår i klättrarna. Alla drabbas ju av det som jag tror alla som kommer till Heller drabbas av, nämligen det här övermäktiga, den här överhängande stora väggen. Man känner sig väldigt liten, hur man kan kalla det för Heller-syndromet. Ja, dels är det lite grann miljön, tror jag, liksom det här med stora block och det är liksom väldigt stora kantiga formationer och det är brant, framförallt stora väggen är liksom väldigt, så att säga, ett starkt intryck första gången man ser det då. Det tog ju flera år innan de firade ner för stora väggen och fram till dess så var alla övertygade om att den var i vart fall 90 eller 100 meter hög. Janne lät sig dock inte skrämma så lätt utan gav sig kast med bergets kanske tydligaste linje utan att veta någonting om svårigheten. Den gången så gav vi oss på den här helt uppenbara sprickan som senare kom att bli toe-line och det slutade naturligtvis illa den gången. Janne lyckades inte ta sig förbi det spektakulära taket vid det tillfället utan fick helt enkelt vänta tills han hade blivit en bättre klättrare. Det lilla antalet klättrare i Sverige på 70-talet gjorde klätterträffarna till viktiga sociala händelser. 1978 anordnades en klätterträff vid Välseröd i Bohuslän och förutom gräddan av svensk klättring så närvarade också några norska förmågor. Under de här dagarna hamnade en annan obestigen överhängande spricka i fokus. Torsketaket. Det var väl den led som mest väl utprövad av flest ledande klättrare på den tiden under en och samma dag kan man säga. Alla hade liksom varit upp och känt och försökt på den där. Till slut var det två av norrmännen, Björn Myhrer Lund och Marius Morstad, som visade var skåpet skulle stå. När de efter en hel dags försök lyckades forcera den branta sprickan. Jag husker inte, men jag tror jag håll på att dö av blod och uppskrubba knär och mycket. Det var bara en ren slåsskamp. Det var ju en historisk bestigning egentligen. Som satte, den satte på en måte Bohuslän på kartet egentligen. Norrmännens envishet imponerade på svenskarna. Men deras klätterstil blev föremål för diskussion. Och falla helt sånt kalkulerat. Det husker jag chockerat en del svenskar de stod så på. Den gången så var det ganska ovanligt att man gick och pressade sig till långt förbi pallgränsen och det vakte väldigt stor uppsikt den gången. Att de norska klättrarna kom med något nytt
var det ingen tvekan. Det påverkade mycket i och med att de öppnade upp och visade att det gick att liksom klättra de här linjerna. De var skickligare helt enkelt för att använda det uttrycket och vågade göra de här grejerna bättre. Året efter, det vill säga 1979, var en nyligen Yosemite-tränad Janne Liljemark tillbaka vid Torline. Och den här gången lyckades han forcera taket fritt. En milstolpe inom svensk klättring. Men det var på en måte det att det är ett rist ut genom ett takoverhäng. Sånt som det är, sånt som vi såg det i bladene, sånt som det var i de utenlandske bladene, sånt som vi såg det från Yosemite, och liksom ett helt rent rist, bratt och överhängande, ja. Det var ju förfärligt, fruktansvärt. Lasse Widell hade visning och han pekade liksom att Tola, ja, Janne Liljemark som har första bestigningen på den. Jag tänkte, fy fan, hur kom man upp där? Jag lärde mig klättra i Göteborg så att, det var ju sprickklättring som gällde. Och sen kom jag till Stockholm så upptäckte jag att det var ingen som kunde någon sprickklättring här. Så tog man med sådana här stockholmarna ner till Bohuslän eller Göteborg. Och det var jättekul då i början när ingen kunde klättra några sprickor och man var den enda som behärskade det liksom. Jag hade ju har både den här talangen plus en fruktlöshet som nog har förskaffat både honom och kamrater ganska otäcka upplevelser. Han använde rätt många av sina 9 liv på den tiden. Det var ju sämmet i och föll fritt 20 meter mer eller mindre. Och det var liksom på vippen att de andra klarade att ta tag igen innan han föll 400 meter vidare. Och så där. Janne var väl snäppet bättre än vad vi var i klättringen då. När det gäller att ta tag i en led och våga leda den fritt upp så att säga. Så var väl Janne det. Att det blev just Janne Liljemark som knep första bestigningen av megaklassiken och testprisen Torline föll sig ganska naturligt. Att han nästan 30 år senare skulle återvända för att repetera sin egen kreation var kanske mera oväntat. Klockan 4 i natt, under vargtimmen, då kändes det här taket, eller föreställningen taket var att det var minst 5 meter långt. Och jättetungt att bara liksom ta sig ut till kanten. Så det föreställningen var väl ungefär att jag kommer inte ens halvvägs ut. Men i nattens mörker, när ångesten sätter in. Thank you.
jävla skit! Besegrad av berget. Nej, men det blir liksom 31 år senare och 2 kilo lättare. Då. Får jag hellre ofreda min fru och slå mina barn, men ta inte min tröja. Med Tourline så visade Janne att svensk klättring, precis som den norska, var på väg framåt. Men knappt hade kritröken lagt sig förrän norrmännen kom i nästa läxa. Hans Christian Doset från Åndalsnäs hade flyttat till Oslo, och med sin enorma talang så blev han snabbt en central figur inom skandinavisk klättring. Han var ju överlägset bäst i Skandinavien på den tiden och tillhörde väl kanske de 3-4 bästa i världen. Man var djupt imponerad av Hans Christian Doset som person. Sitta och prata med honom, se hur han gjorde, han joggade, vad han åt, allt sånt där tittade jag på. Jag fick liksom en känsla att han var i en klass för sig lite grann. Så vi andra stretade på så där, men han var liksom ett snäpp till eller ett och ett halvt. Dere svensker, dere har jo alltid drevet og hypet om folk. Dere har jo liksom fra dag 1, når jeg var i Sverige første gangen i 75, eller var i, med den, på den climbing, så da snakket alle om den store Anders Lundahl. Mens vi hadde ikke akkurat den persondyrkinga da. Med Doset så fikk vi en klatter da, som var på en måte som, ja, var litt mer enn de andre da. Han var jo et naturtalent. Ikke bare mer sånn fysisk, men også sånn, hans ærgjerrighet og drive i klatringen var jo legendarisk. Og han satte jo standarden i Norden. Doset hade en särskild förmåga att sikta in sig på de mest ögonfallande, oklättrade linjerna vart han än kom. De rutorna hans är på en måte väldigt modiga, väldigt estetiska, väldigt linjer som på en måte sticker sig ut och som är väldigt tydliga och väldigt klara, och det var han också som person. Väldigt tydlig och väldigt klar, väldigt direkta. Men än en gång drabbades klättermiljön av tragedi. Hans Christian omkom tillsammans med Finn Daly på väg ner från toppen av Great Trango Tower i Pakistan 1984. Det var ett chock för hela miljön. Det är ju sån vi människor att vi följer oss ganska, ja, udödlig egentligen. Precis som i fallet Ulf Björnberg så avtog aktiviteten i Bohuslän efter Dosets död. Jag hade liksom en känsla att det var han som var den drivande liksom nytursmakaren i det här gänget då. Nej, jag tror nyhetens intresse var kanske lite över, för att det dykt upp så många nya klipper i Osloområdet som tog fokus bort från Bohuslän. 1983 hölls en internationell klätterträff i Bohuslän. Och det var egentligen upplagt för ett storslaget genombrott för Bohusklättringen. Men det var inte bara nya klippor som hade upptäckts. En ny klättertrend började göra sig gällande. Sportklättring. De engelska och amerikanska influenserna trängdes nu ut av fransk stil och etik. Borrbultad, överhängande sportklättring gjorde sitt intåg. Kilsäkrad sprickklättring blev hopplöst ute och Bohuslän övergavs helt och hållet. Nästan. Det här blev ju vårat specialområde. Vi kände väl en period att vi hade i stort sett Bohuslän helt till oss själva. De tre stockholmarna, Lasse Svadängs, Lasse Granqvist och Niklas Björnerstedt, hade redan inlett sin kärleksaffär med Bohuslän i slutet av 70-talet.
Och den gick inte över bara för att sportklättringen hade kommit in i bilden. Visst, ett och annat par färgglada tights gled väl på även de här killarna. Men de såg ingen anledning att överge det paradis som nu låg inför deras fötter. Man visste att man gjorde liksom otroligt fina leder. Sen om det var väldigt få som klättrade här så hade jag alltid en känsla att förr eller senare så kommer andra upptäcka att det här är fint. Liksom. En eller ett par veckor på somrarna resulterade vanligtvis i ett flertal nya högklassiga leder. Inte sällan på helt nya berg. Listan på klassiska bohusleder där en eller flera av de tre varit involverade är lång och minst sagt imponerande. Deras storhet ligger väl i just det att de har funnit bra berg och så utvecklat dem så mycket så att de förtjänar verkligen besök av klättrare över tid. Jag tror alla tre av oss fokuserade väldigt mycket på liksom kvalitet av linje istället för att liksom absolut måste göra så svårt som möjligt. Vi klättrade liksom så hårt vi kunde. Vi har ju liksom aldrig, och jag kan påminna mig egentligen, jobbat in någon tur. Liksom. Den som istället tog upp stafettpinnen från norrmännen och tog den svåra klättringen i Bohuslän till nästa nivå var Rickard Hedman. Han introducerade bland annat den åttonde graden i Bohuslän när han satte upp leden general på Hallinden 1988. Det var liksom ett par, tre år som han var nere här och gjorde då liksom, ja, catch. Det är väl framförallt den led som man på något sätt har lämnat efter sig som är liksom en av de stora lederna här i Bohuslän. Konkurrensen om linjerna var alltså inte särskilt stor. Men snart gjorde Niklas, Lasse och Lasse, eller Bohusmaffian som de populärt kallades, en upptäckt som fick dem att förstå att nu började andra blanda sig in i leken på allvar. Året var 1989 och de var på väg upp för att ta sig närmare titt på Vätterkullen, ett berg som de länge hade spalat på. Jag tror alla tre många gånger tittade på det berget och tänkte att det där måste ju bara vara bra. Men så visste vi att Janne Lindemark hade varit där och Ulf också. Ulf Björnberg. Vi var så oerhört kräsna på den tiden så att vi, om det inte var perfekt, liksom, skulle man borsta eller någonting sånt där, då sket vi i det. Och de hade sagt att det är inget bra. Knöligt att ta sig upp till också. Lång anmarsch, säkert 150 meter. Och då trodde vi, hade ju respekt för dem och tänkte att de måste ju kunna bedöma det. Men sen efter 10 år så tyckte vi att nej, nu måste vi i alla fall gå upp och titta där. För det, år efter det år, såg bara för bra ut. Ja, det såg för bra ut för att vara så dålig. Och då när vi väl lyckas raskas upp på fel sida och halvklättrarna kom runt kanten och liksom tittade ut över väggen, då fick vi se en borrbullsrad mitt framför näsan och insåg att upps, här har någon varit för oss. Och så började vi gå längs med väggen och då såg vi ju fort att det var liksom led på led på led på led. Det var en annan Stockholms-trio som hade hittat i klätterparadiset. Henrik Bolander, Fredrik Rundqvist och Jonas Böttiger. På Vätterkullen avverkade de i stort sett hela berget. Och även om borrbultar hade börjat synas på Bohusklipporna flera år tidigare så var det här en första fingervisning om att det fanns stora möjligheter bortom sprickorna. Henrik var en av de tre som framöver skulle komma att vara mest aktiv i Bohuslän. Niklas, Lasse och Lasse började alltså sakta men säkert lämna över stafettpinnen till nästa generation. Även om de etablerade ett antal högklassiga leder och berg i början av 90-talet. Svårighetsgraderna började öka allt mer och man kan säga att Bohuslän nu stod inför ett vägskäl. Skulle klättrarna omfamna borrbultarna och sportklättringen eller skulle man hålla hårt på kilklättringens värden och se vad nästa generation kunde åstadkomma? Svaret är både och. För visst blev borrbultarna en vanligare syn i Bohuslän på 90-talet. Men under andra halvan av årtiondet hände något som skulle få betydande konsekvenser. Den kan jag huska att jag stod och så på. Jag stod där och så på och tänkte att tänk om någon en gång klarar att klättra detta i framtiden. För när du sitter på backen så ser det ju helt vilt ut. Alla som såg omslagsbilden i Bergsport på Rickard Ekhed klättrandes rätt lätt, grad 9 minus, kommer nog ihåg den.
Antingen för att den innebar en milstolpe när det gällde klättring utan fasta säkringar. Eller kanske bara av det faktum att bilden var upp och ner. Och så har du rätt lätt som är en kanske möjligens infört en ny grad i Norden, i vart fall infört en ny tänkesätt på att det var möjligt att gå också de vanskliga linjerna med kiler, och som är en fantastisk linje. Ska tro väldigt varsamt får vi blocka här, men även om Geir Arne här redan gjort kruxet på leden en bra bit längre ner, är det ingen tvekan om att det krävs en viss beslutsamhet även för ledens brutala slutmos. Yes. Rätt lätt innebar startskottet för de svåra och samtidigt bristfälligt säkrade leder som framöver skulle komma att sättas upp i Bohuslän. Samtidigt fanns det fortfarande de som bekände sig till en tidigare form av etik, där man ansåg det som acceptabelt med borrbultar så länge det inte gick att säkra tillfredsställande med naturliga säkringar. Nej, men det går väl lite ryckvis det där. Jag menar, Rickard gjorde ju en push och även Magnus lite grann. Med det här som de kallar clean climbing. Och jag menar, det är ju kul om de vill hålla på med det. Tyvärr är ju leder som väldigt sällan repeteras. Det är ju liksom väldigt få som tycker jag åker ut och klättrar och medvetet gör det med risk att falla ner och dö. När Henrik Bolander sommaren 1995 kände på ett nytt projekt och insåg att detta skulle kunna vara Sveriges finaste 9-minus, var det ingenting han ville riskera livet för. Han valde därför att sätta några borrbultar för att leden skulle kännas lite mer säker. Nej, det var ju grymt alltså. Jag var ju ganska osäker på om det faktiskt skulle gå att klättra linjen. Men den är ju så otroligt vacker. Faktiskt tycker jag fortfarande är en av de coolaste linjerna som finns i det här landet. Trots att Electric Avenue är en så fantastisk linje har den förhållandevis få repetitioner. Kanske delvis beroende på att det ändå är lite långt mellan bultarna. En av de få som repeterat leden är Malin Holmberg. På några ställen så blir jag alltid lite pressad. För att jag vet att det blir ett långt fall och det är ganska hårt move just allra sista innan jag kan klippa nästa bult. Den är ju dock ganska glest bultad och det är väl delvis för att liksom behålla lite Bohus karaktär av det. Få lite sådär spännande och skräckupplevelse på den. Plus att det dessutom, det går ju inte att slå sig på den, för det är ju bara en helt blank vägg. Så man kan ju falla egentligen hur långt som helst utan att slå sig. Men det är inte så himla svår första 10 metrarna. Och sen så är det en del tekniska balansiga sekvenser och sen så kommer man upp till ett ganska markant krux på den. Och sen så efter det så är det en helt grym layback som är helt fantastiskt skönt exponerad. Även om Rickard Eked hade visat på något nytt när han satte upp Rätt Lätt 1996, så var det ändå en rimligt välsäkrad led. 2 år senare däremot släppte Rickard den riktiga bomben.
Jag är säker på att Rickard Ekehälls minaret innebar en vändpunkt. För att tidigare så var det ju etablerat god etik att borrbulta leder där det inte fanns tillfredsställande säkring på annat sätt. Plötsligt så visade Rickard Ekehed att det där med tillfredsställande säkring var något som kunde töjas en bra bit. Med minaret införde Rickard Ekehed den engelska stilen på allvar och visade att det var möjligt att klättra riktigt svåra leder även med få eller dåliga säkringar. Rickard hamnade återigen på bergsports omslag, vilket väckte en del reaktioner, både positiva och negativa. Några menade att minaret var rena galenskapen, att den bara skulle stå som ett orepeterat monument över Rickard. Men leden lockade ändå hit några av dem som Rickard tidigare tagit så stort intryck av. We arrived and we were just like kids in a sweet shop, like, oh my god, has that been done? Has that been done? Has that been done? I mean, it's a world class crag. Det var några av Englands och världens bästa kilklättrare som kom på besök. En anledning till besöket var just den kritik som Rickard hade fått för minaret. Rickard hoppades därför att någon av engelsmännen skulle repetera leden, vilket kunde ge den mer legitimitet. Men istället var det vägen nedanför som blev skådeplats för veckans huvudnummer. Leo's ascent of Savage Horse was a pretty nerve-wracking affair. I was actually taking photos, but he got very, very close to falling off. Savage Horse är 20 meter lång och svagt överhängande. Kruxet, som är på slutet, säkras av en skyhook 5 meter under fötterna. Graden är 9 minus. När leden gjordes 1999 ansågs den vara Skandinaviens mest seriösa. It is quite hard. I mean, I found it quite hard. There's a couple of moves that are really dynamic. The small holes and the protections kind of marginal, and there's a big ledge that you'd hit. Det här är autentiska bilder från första bestigningen av Savage Horse. Här ser vi hur Leo Holding placerar skyhooken, ledens sista säkring. Vad ett fall från ledens krux 5 meter högre upp skulle få för konsekvenser var det nog ingen som riktigt ville föreställa sig. I mean, he was just so psyched to do the route. He knew he was only there for a short period of time, and he's one of those guys who just goes for it. You've just got to try to clear your mind and listen to your heart, and if it feels right, then go for it, and if it doesn't, then walk away. But I don't, you know, it's not really a tangible thing, it's a feeling. So how would you describe hot? How would you describe cold? It's a sensation. And he was sketching wildly on the top part of it and just slapping for crimps and nearly peeling off and only just sticking each one. It was pretty gripping to watch. And I go for it and I miss it. I don't hit the right spot. But instead of falling off like I did every time on a top rope when that happened, I just got 110% extra power that you get on a dangerous head point and stop, hold the position and pulled it back in and got the edge. And then the last move is a bit nasty because you're right at the top, but it's really sloping, and just getting your feet onto the top is quite a hard move. Good effort, Leo. Awesome. Fuck, so did you see me getting that a good edge? Yeah, yeah. Usually I slap that and get it first time, and I missed it. Fuck. Oh. Yeah. Fantastic that he pulled it off, and that truly is a cutting edge trad route in every respect. Savage Horse har jag hört, den leden som Leo Holding gjorde, den har jag hört livsfarlig. Om någon skulle försöka repetera den och slog ihjäl sig på försöket, så skulle man bara tänka att ja, den leden borde kanske ha suttit någon säkring på. Jag tror inte det skulle stoppa trenden. Under många år stod Savage Horse orepeterad. För
För de flesta räckte det med att höra historien om hur nära ögat det var för Leo Holding den gången. Svåraste är mantlingen över kanten, sista moverna. Då är man 6 meter över säkringarna. Komma dit är inte så jävla svårt. Det är liksom, det är bra lister och det är små stötar liksom. Men sen ska man upp över kanten, det är tvärsloppigt. Om man pumpar, då är man helt rökt. Stefan Wolf lyckades hitta något bättre och högre placering av skyhooken än vad Leo gjorde under sin första bestigning. Det är som en liten fontanmantling på toppen. Och så ja, man har ju ingen säkring här. Det är liksom ingen säkring här. Så att det är ju... Ja, det gäller inte att vara pumpad alltså. För det handlar om att orka hålla de där slopersna. Det är lätt för Stefan att säga, nej jag kommer inte att falla. Jag känner mig säker, jag kommer inte att falla. Men det är ändå ganska svåra turer han klättrar på. Fy fan vad den här symaskinen var där när jag stod på den jävla fitlisten. High five! Ja, det är bra. Fan vad skönt. Nu kan jag åka till Portugal och ha det skönt i en vecka och dricka pina colada och en fyra. Men hur gick det med minaret under engelsmännens besök 1999? Jo då. Neil Gresham antog utmaningen. When we first set eyes on Minaret, we were pretty shocked. Firstly, we didn't realize it was a second pitch. And when we started weighing up the logistics for the route, we realized that you were going to be taking a factor 2 fall down past the belay ledge, essentially down the first pitch of the crag. Det är just det här som gör Minaret så speciell. Leden startar från en hylla 20 meter upp. Och eftersom ledens första 8 meter är osäkrade så riskerar första man helt enkelt att falla förbi insteget ner mot en hylla 10 meter längre ner. Vi lät Rickard Ekhed rekonstruera det falltest som han hade gjort med hjälp av en ryggsäck innan första bestigningen. Ett experiment som visade att man inte gärna ville falla på leden. Neil lyckades hålla ihop det. Och Minaret fick sin första repetition. Och något av ett erkännande. I was just so chuffed to do the route. I mean, it is a fantastic example of a very kind of modern headpoint style climb. Perfect rock, beautiful line. It was just a magnificent example of that style of climb. Det mentala landskapet började öppna upp sig för svenska klättrare. Och sedan dess har fler blivit intresserade av att testa sin inre förmåga på minaret. Det är en farlig led då att klättra. Det finns risk att skada sig. Nej, en bit upp alltså. Fan, han såg nervös ut. Det, liksom, det var inte de här exakta förflyttningarna. Han höll på att tveka med heel hooks och grejer. Då var han fan nära kanten. Då är det ett riktigt ruskigt fall. Alltså, jag tittade ner. Jag pallade inte kolla. Jag tänkte, fall han där, då är det kört. Idag så varenda grepp kändes som liksom jag skulle flyga av. Det liksom rullade av allting. Det blev skräckslagen. Varje nytt försök så ökar ju sannolikheten att man ska klara det, men det börjar bli liksom känsligt.
över 2 års tid har jag liksom tänkt på den typ varje dag. Och sen jag såg den första gången i Bergsport på omslaget så har jag bara tänkt att shit, tänk om jag kan göra den en annan gång. Jag har funderat timmar och försökt komma fram till varför vill jag göra en sån här led som kan vara farlig. Man får ju verkligen vända sig till sitt innersta för att få det svaret. För där handlar ju ändå om ett spel som är potentiellt ganska högt. Och gör man en tabbe så kanske det är den sista tabben man gör i värsta fall. Och jag vet inte, det är svårt att säga. Det är svårt att ge något bra svar. Sticka till Spanien och sportklättra så är det för att jag vill njuta av hårda moves och häftig klättring. Här så vill jag inte njuta av några hårda moves, utan jag vill ha kontroll på det jag gör. Det är på något sätt en absolut kontroll av sitt liv. Jag bestämmer helt och hållet i nuet. Och jag vill veta ifall jag är stark nog mentalt att kunna stå på all den här utmaningen då. Nästan för att lite motvilligt citera Anders Lundahl så har han en poäng när han säger: man får inte tänka liksom. Det är bara att göra. Tänk inte, gör bara. Och det är precis det som händer. Det var nästan så att kroppen tog beslutet och gjorde. Och hjärnan kände att oj, oj, vad händer nu? Jag stannar nog kvar på hyllan. Min hjärna låg förmodligen kvar på hyllan där i min ryggsäck medan kroppen klättrade på. Jag har lovat mig själv att jag leder bara den här skarpt en gång. Det fanns ett ställe på leden mitt på någonstans där jag hade en inre dialog med mig själv när jag skulle lägga säkringen, och så strulade den. Jag fick inte in den alls som jag ville ha den, och jag kände, men vänta nu, det här är inte bra. Får jag inte in den här, då kommer jag inte heller finna den andra, för då ligger den i vägen och den första är dålig. Den kommer inte hålla, och vad gör jag då? Det är ett rätt utsatt läge. Och enda sättet för mig att då ta mig ur situationen, det var att helt enkelt övertala mig själv att om du inte klarar den här situationen nu, då är det kört. Ja, kom igen.
Yes! Det är ju sån otrolig tillfredsställelse. Det går inte att beskriva. Det finns ingen sportled i hela mitt liv som jag har gjort som har lämnat mig med lika mycket positivt efteråt. Åh, fy fan vad underbart. Fy fan vad jag är lycklig nu alltså. Det är lätt att vi målar upp bilder av att kilklättring på hög nivå är farligt. Men är det egentligen? Hur bedömer man vad som är farligt? Och vad är det som driver dessa klättrare till att utmana sig själva på det här viset? There's an instinct within humans that makes you want to take risks, and we have this amazing capacity inside us that you very, very rarely get to express, and it's only when your life's in danger and the fight or flight instinct comes out when you get to express that, and it's really, really powerful. We've all got it, but most people don't even know it's there because they never have an opportunity or a reason for it to come out. Det lämnar en så mycket mer efteråt när man verkligen har genomgått en mental process där man har rannsakat sig själv och frågat varför gör jag det här? Du tvingas in i en närvaro som är total på något sätt. Är du inte där och nu helt fokuserad så går det helsike. Nej, jag njuter inte direkt av att känna skräck, det kan jag inte säga. Men jag njuter av att ha kontroll över att slippa känna det. Och det, jag känner ju inte det när jag klättrar. Det mentala är ju det viktigaste för mig liksom. Mentala utmaningen. Det är det jag tycker är roligt. Klättringen i sig är kanske lite sekundär. Sportklättrar, då kan man liksom som på den där legalizet som Erik satt här igår liksom, man kan falla på den hela tiden. Så fort man börjar känna att jag orkar inte längre så kan man bara släppa. Och det är safe och det är skönt liksom. Man vet att nästa försök sitter den. Då man sitter med ett jävla redpoint-träsk och håller på dag efter dag efter dag. Det gör liksom ingenting. För det bara handlar bara om hur hårda moven är, om man klarar av att sätta dem. Och till slut så gör man det för att man har jobbat in den. Men på en 1000 Savage Horse, då får man liksom inte ramla. Man får inte ramla. Det finns ingenting som heter red point risk där liksom. Man sätter den eller så gör man inte det. Och då kan man ju skada sig ganska seriöst. Jag tror det är väldigt stor forskel på hur man värderar detta hur man gör försök och efter man gör försök. Och avhängig av hurvitt man lyckas med försöket sitt och slapp helskinnet från det. Eller palt och brack en fot eller skadat sig ända mer seriöst. Det är något som jag funderar ganska mycket på. Man får höra om risk och farliga saker. Ja, men för vem? Om bilarna åker väldigt snabbt ute på gatan så är det inte farligt för en fotgängare om inte någon fotgängare är inblandad. Det är bara en situation som är. En led kan ju alltså inte vara farlig om det inte finns en utövare. Och det är fort det finns en klättrare och klättrar leden så man kan avgöra huruvida det är farligt eller inte. Men fortfarande klättrar du en riktigt hård, dåligt säkrad tur, så du kan inte alltid vara säker på att du inte åker. Utan plötsligt så sticker en fot för att någon liten grej händer. Även om det absolut inte finns några säkringar överhuvudtaget på turen så kan du jobba upp den nivån att du kan göra den utan risk i alla fall. Det är det det kommer bli mer och mer. Att de här svåra lederna, för att överleva dem så måste man ha marginal. Det drejer sig om något annat än akkurat själva klatterbevegelsen. Det är hodet i huvudsak. Det handlar ju framförallt om att veta var ens gräns går. Är man väldigt säker på var den går, då kan man ha en ganska liten marginal och den är relativt sett ändå stor, därför du är aldrig ute och trampar i okänd terräng så att säga. Det som de här ledarna kräver, de som är kanske både svåra och farliga, är att det kräver en medvetenhet som är total. Alla vet vad konsekvenserna blir och därför agerar man utefter. Man kan använda klättringen till att begripa hur man är själv är funtad väldigt väl. Man sätter sig i situationer som man tycker är obehagliga eller läskiga eller liksom man känner tvekan inför eller situationer där man är tvungen att fatta en hel räcka med komplexa beslut och göra konsekvensanalyser och så.
och se hur man agerar i de situationerna. Kan man ju lära sig väldigt mycket om hur man är funtad. Den som kanske borde känna sig själv bäst i det här sammanhanget är Stefan Wolf. Efter att ha repeterat både Savage Horse och Minaret kände han att det var dags att sätta sina egna avtryck på Heller. Först plockade han den uppenbart svårsäkrade linjen alldeles till höger om klassiken Trampoline. Resultatet blev Masculine, en seriös skapelse som inte står Savage Horse långt efter. Stefan är i sitt livsform och bara någon vecka senare hittar han en annan möjlig linje. Den är legat gömd bakom ett träd hela tiden. Ingen har riktigt velat göra någonting förutom kanske toppa på den lite grann på toppen och kolla om den var möjlig eller sånt där, men det krävdes lite jobb, borsta rent och checka ordentligt. Och det gjorde ju Rickard Ekehed, så han började med det hela. Och då vart jag liksom så här, fan, jag hänger på. Annars så kommer jag, då kan man liksom inte säga att... Då får man ju sån respekt för den andra för att han lägger ner för mycket jobb. Då backar man liksom, okej, det du har börjat, du får fortsätta. Men jag klev in direkt sen och slet som fan. Så att jag liksom förtjänar att göra leden. Det är en battle där uppe. Men alla move är gjorda nu. Stefan är den som är mest på hugget. Och några dagar senare är det han som står redo vid insteget. Det går ju bra upp till, man klättrar upp hela släben så kommer där man ska lägga säkringen innan man får en no-hand så man kan gå på själva facet som är svårt. De där säkringarna är ju sjukt svåra att lägga. Jag har nog aldrig varit med om att liksom ha problem att lägga säkringar på det sättet. Det var så precis som man fick maxa loss så långt bort det gick med en heelhook och bara försöka få in en alien långt där borta. Och det var ju grymt mentalt att liksom behöva kämpa som en gris för att bara lägga säkringen. Med tanke på att det är ledens sista säkringar så förstår man att Stefan är beredd att anstränga sig lite extra för att få till placeringarna. Då är man ju typ 6-7 meter över säkringen och så ska man går från ett jäkligt krimpigt underkläng upp till en sloper. Och sen måste man upp på en kristall och ta ett mellangrepp. Men jag var så jävla stressad så jag glömde mellangrepp och bara hoppa upp till den jävla slopern. Det var ju också liksom helt ogenomtänkt. Det var lite stress i huvudet. Så jag hängde ju där på två slopers och stod på en kristall så här. Och så måste man därifrån dra sig upp i dyn upp till en sloper avslut. Och när man är i det läget där man vet att jag kan varken backa eller jag kommer inte upp. Jag kommer att falla minst 15 meter. Då är fan, då vet man inte vad man vill göra riktigt. Fan! Kom igen! Kom igen! Hey! Den gröna rök. Ja. Nej, jag är trött. Och det är för varmt. Ja, just det, för att det är svårare egentligen att hitta en svår led som är kilsäkrad. Kilsäkrad på ett säkert sätt dessutom, ska jag säga. Det är det som är det svåra. Den här åttan som jag höll på med, det var ju en sån tur. Och jag höll ju på slätt med blodig. Jag var väl ett grepp från toppen. Ja, nej, det var ju kul så länge det var. Jag höll ju på i två somrar med den där. Och sen så kom ju Petter och snuddade den av mig. Det är ju bara så att han är bättre på att klättra sprickor, så han hade ju ganska lätt för den där.
Måste alla svåra turer i Bohuslän vara skräckfyllda högriskprojekt? Av den senaste tidens nya, svåra leder är det lätt att tro det. Men Petter Restorp har visat att även riktigt svåra leder kan vara välsäkrade. Uppe på Buråsen fann han ett gammalt projekt som han satte tänderna i. Det finns en linje där som från början egentligen Rickard Ekehed provade och tyckte att nej, det där är för svårt. Torkel har varit där och Robert Kaspersen har varit där. Nu tror jag Petter är på gång att göra det. Är idag en av de mest drivande klättrarna i Bohuslän och har under de senaste åren etablerat och repeterat flera svåra naturligt säkrade leder i området. Kombinationen off-width och kraftigt överhäng bringar även en mycket kompetent klättrare som Petter ur balans. Man blir trött liksom i hela kroppen på ett annat sätt än andra annan typ av klättring. Ja, för man använder hela kroppen och liksom magen och kastar upp benen. Och tror att det bara ska vara att dra, ta tag och försöka hitta ett bra jam och dra sig upp. Men det är jäkligt sekvensigt. Man får liksom veta precis, okej, här passar mitt knä in. Och här måste jag ta fist hand eller här får jag ta hand. Och man ramlar inte av som på en vanlig led, liksom, plopp, så ramlar man av. Utan man kan fortfarande hänga kvar, men det tar en jävla kraft, så att till slut är det bara vilja och bita ihop och köra vidare. Både Hanna och Petter har varit runt och klättrat på många platser världen över. Men det är ingen tvekan om att Bohuslän har en alldeles speciell plats i deras hjärta. Det är ju bra här. Det är ju det. Som Yosemite är ju jättestort och jättehäftigt och jättefin klättring. Men det är också en helt annan hets. En hets som jag kanske i långa loppet inte trivs med. Medan här är det ju helt annat här. Det är avslappnat och det är skönt att komma hit. Och det är fina leder överallt och det finns jättemycket att göra. Att Torline är en testpris för de flesta är helt klart. Men för Petter Restorp är det däremot ingen större utmaning. Han letar ständigt nya linjer och visar att även om lederna både är överhängande och svårsäkrade så kan och bör de ledas naturligt på egna säkringar.
bevara Bohuslän som ett bultfritt område eller begränsa bultningen i Bohuslän väldigt starkt i alla fall. Och det tycker jag är väldigt bra. För det magi i sig att kunna klättra på egna säkringar, att få den upplevelsen också, den dimensionen av klättring. Att bohusklättringen inte bara består av spricklinjer och jam är Petters nytur Hajen ett bevis på. En kort och mycket brant led med stämklättring och knälås som huvudingredienser. De sitter ganska bra de knälåsen man får in, men jag kan lika gärna bara spottas ur. Idag kändes allting bra. Det är nästan så att man svårt att förstå att man kan ha varit rädd där förut. Men nu kändes det väldigt okej, allting. Hanna och Petter är ett klätterpar. Vad betyder det att ha en partner som klättrar? Det betyder jättemycket. För att man lägger ner så mycket tid. Man lägger ner så mycket tankeverksamhet och ja, all ledig tid går åt att tänka på klättring eller klättra. Jag tror att det ska vara svårt att inte ha någon som förstår den känslan. Och sen är det ju jätteroligt att kunna åka på resor tillsammans. Kunna uppleva saker tillsammans. Jag tror det berikar ett förhållande att göra saker tillsammans. Att Bohuslän ska få behålla sin ställning som ett genuint kilklätterområde verkar de flesta vara överens om. Men ordningen blev något omkullkastad när man häromåret fann en jättegrotta mitt i hjärtat av Bohuslän som gjord för borrbultad sportklättring. Jag bara fattar ju direkt att det här är den största grottan i Sverige. Jag skulle åka upp med några isklättrare. Testa isklättring och sånt där. Fan, vad kul då. Och så ja, parkerade vi här borta. Och så gick vi över här och så kom vi in under grottan. Men alltså jag bara tappade så fort vi kom fram där. Liksom, vad fan? Alltså, vad är detta? Men fattar ni inte att detta är helt här? Är det största i Sverige? Liksom? Jag bara direkt. Bara gick runt och bara kolla linjer här som helt galen. Jag kom ihåg, sen gick jag tillbaka här. Va? Så kom jag bort här liksom till de här bergsknällarna. Jag var tvungen att ringa Said. Said, jag är så glad! Jag har hittat det här. Bästa klippan, nu kommer du få klättra hårda leder. Och fan, det är snön i och det är blå himmel och solen skiner. Så till slut blev jag så bra kompis med markägaren så att han sa ju att jag får bo här i den här lilla stugan gratis. Ja, förra året så jag körde med skördetröskan rätt över åken här, va. Det kanske han kommer göra även i år senare då. Så att vi skulle ha en fin väg att gå uppför och jag har lånat alla grejer. Han tycker det bara är kul liksom.
Att en borrbultad sportklätterklippa har börjat utvecklas väcker hos vissa en del farhågor. Nu senast inne på webbsidan 8A där granitgrottan exponeras så har man kommit fram till att den välvilliga bonden som äger klippan och det bonden ger tillstånd till, det är okej. Och det är någonting som jag personligen är väldigt mycket emot. Och här markägaren här va, som sa till mig att jag vill ha en lätt led att kunna klättra upp. Ja, men då är det lite grann med etiken här, fick jag berätta då för honom då. Men man kan väl säga här att här är det en led som jag har bultat. Som vi skulle absolut inte tycka var farlig att göra va. Utan det har gjort för att han tyckte att jag skulle göra det va. Jag tycker att vi ska blanda in markägarna så lite som möjligt. Och att istället hur klipporna behandlas är en sak som vi bestämmer gemensamt vi klättrare. För de flesta av oss är nolltolerans ett välkänt uttryck när det gäller lag och ordning. Formad av flera besök på Englands klippor har Magnus Lindstedt en betydligt stramare hållning än de flesta. Och är väl kanske den klättrare som ordet nolltolerans är mest applicerbart på. Jag kan ju se att folk är intresserade av att klättra brant och så vidare. Men det går ju lika gärna att klättra brant på egna säkringar. Nej, jag är oförstående varför man lägger ner så oerhört mycket tid och pengar på att förstöra en klippa helt enkelt. Hellers betydelse för bohusklättringen är fundamental. Och klättringen här hade överhuvudtaget inte varit möjlig om det inte vore för den här mannen. Jag födde det huset där nere, så byggde jag nere. Jag byggde 76 byggde det huset där. Bengt Andersson växte upp på gården nedanför berget och har alltså levt med klättrarna in på knuten ända sedan bohusklättringens begynnelse. Han och hans familjs positiva inställning har betytt otroligt mycket för klättringen på Heller och därmed för klättringen i hela Bohuslän. Hade vi inte varit för Bengt så hade vi inte kunnat klättra här. Inte snöbollchans i helvete liksom. Vi klättrar ju faktiskt 15 meter från huset hans. Och att han är så hygglig som han är och lar oss göra det är ju helt otroligt. Han var en så pass vis man, eller en så pass genomtänkt man, att han skönner hur ufattelig mycket glädje han skapar. Da, och engagemang, och han måste se hur gira vi är liksom, med att få la oss klättra. Det är imponerande, och alla som kommer som är väldigt imponerade. Vad jag förstår så står det väldigt högt i klättrandes kurs. Han har alltid varit positiv och tyckte det var jättekul att folk kommer dit och klättrar. Och skakat lite på huvudet, han förstår inte varför, men liksom, han accepterar det. Jag vet att det var några tjejer som klättrade där och fick rida på hans häst och ta hand om hästen lite grann. Och jag tror han gillar den här kontakten med klättrare. Det är ju ett gammalt ordspråk att du ska behandla andra som vill bli behandlad själv. Respect the Bengt, ass. Word. You're the man. Klättersäsongen sjunger på sista versen. Men Stefan Wolf kan inte släppa den ogjorda linjen på heller. Otåligheten för honom tillbaka bara en vecka senare. Jag ska inte vara taskig, men han gillar ju att synas. Han vill ju liksom visa alla andra att nu jävlar, nu är jag bäst. Den här gången har han ett trumfkort i bakfickan i form av finbesök från England. Leo Holding är på Sverigebesök igen
och ställer upp som säkringsman. Det var ju bra förutsättningar liksom. Mycket bättre stick och sen en av de coolaste och bästa trädklimmerna i världen som säkrar. Så att man, jag visste ju liksom, sätter jag den inte nu så kommer jag ångra det här för resten av mitt liv. Jag vill ju sätta den nu när Leo Holding säkrar såklart. Just watching how his, you know, his motivation and how nervous he was, but at the same time how controlled he was. Vi hade ont i magen, det var så här liksom jävligt, jag tänkte fan vad nervös jag för den här leden. Det tog emot, jag kände ju, man kände det liksom i magen, det här 17 meter fallet som han hade gjort innan. Med en märklig kombination av nervositet och beslutsamhet så ger sig Stefan iväg i ett sista desperat försök att gå sin drömlinje. Känslan av nu eller aldrig ligger i luften. Det kanske går, tänkte jag. Så jag körde bara på, men jag kunde liksom inte återhämta mig på leden. Jag var ganska trött efter att ha försökt lägga säkringarna. Jag är ju en gammal rasta från Afrika liksom. Vi satt ju ena kvällen när jag, Erik och Måns och letade lite så här reggae-namn som man kunde lägga in lite snyggt på leden. Men vi hittade ingenting. Så satt jag bara hemma hos mina föräldrar och så kollade jag på Herman och tänkte Dreadline, it's a good name. My dreaded dog. Klättersäsong går mot sitt slut. Nya projekt planeras, nya utmaningar väntar för Bohusklättrarna. Hur framtiden för klättringen i Bohuslän ser ut vet ingen. Vi vet bara att graniten väntar på oss. Klipporna står där de alltid har stått och erbjuder oss en chans att testa våra gränser. En chans att lära känna oss själva.